Okej, okay, det är 100 kopex, 100 kopex. Okej, okay, okej, okay, vi kan chilla. Jag tror det är ganska... Waka, team of the season, snälla team of the season. Team of the season! Let's go! Kom igen! You put a gun on my mess, ay. I put a hole in your parents, ay. Yo, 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 yo. What's up, boys? Welcome to Alipati Stream, man. Yo, yo, yo. Ah, vilken fin hype jag har där. Ah, det där är fint. Så, boys. Det där är fint. Välkommen allihopa till Team of the Season Stream, man. Osh! Oscar! Let's go, Ibra! 95! Holy shit, that could... Oh, my. Damn! Damn! Där. Vad behöver man få honom? Ja, den är billig, tror jag. Ooh, ooh! Den är gratis! Den är typ gratis! Let's go! Ey, Ulrik! Fucking hell! Holy shit! Höger mitt, ah! Ah, fuck it, skitsamma, ey! Vänta, låt oss kolla Team of the Season här! Vänta. Okej. Okay. Så vi har Busquets med sina 58 pace. Ter Stegen, Ibrahimovic. Titta det här kortet! Titta på det här kortet! Vi har Sule, Alex Telles. Oh my god, man. Alan, damn. Felipe, Carrasco. Vi har Aldeville, vi har Thiago. Sen har vi Oscar. Den här röstar jag på, den här vill jag ha. Jag fick den, nice, yeah, tack. Sen vi har Rodri, Stones, João Moutinho, Roussillon, Bergagin, Chan, Haller, Ndombele, Onana, Van Ba... Ey, de här stats... Oh, vi kan ha ganska bra stats. Sissoko och Tagliafico. Det här är en fin team of the season, alltså. Vi måste göra Odegaard, jag kommer 100% göra honom. Okej, okay. Det här är 85 rated, som jag aldrig kommer lämna in i SPC. Men, det är Norge, okej? Okay? Fucking Norge, fucking Norway! Ja, oh, det här är Odegaard, ey! Ey, oh, vänta, ey! Vad är det här för kort? Abraham, Pablo Hernandez, Brown. What the fuck? Åh, här. Vad är det här för något? Ja. Ah. Okej, okay, det här är discard, ska det vara. Chatten! Ni vet vad ni ska göra. 20%? Go! Kör! Vi kommer missa den. Det kommer ta slut, chatten. Det kommer ta slut. 100 kopex. Var det 125 kopex eller 100 kopex? Jag kollar inte. Frankrike. Mittback. Skippa. Skippa det här skitet. Skippa. Kom igen. Okej, okay, det är 100 kopex. 100 kopex. Okej, okay, okej. Okay, vi kan chilla. Jag tror det är ganska... Åka. Team of the season. Snälla team of the season. Team of the season! Let's go! Kom igen! England! Nej! Vem är det här? Hey, vi fick ett... Okej, okay, let's go! Team of the season! Så ja! Fan vad nice! Team of the season! Vår första team of the season! Det här året! Bowen, my man! Let's go! Odai! Kommer in med fucking sponsor! Odai, I love you! Han kommer in direkt när vi packar en team of the season också! Okej, vi har packat en, boys! Vi har packat en! Där! Odai! Odai, I love you. Tack för din sponsor. Tack för din support. Vi får inte en walkout här. Oh shit, Odai. Eller Ulrik. Vi fick en team of the season. Jag kommer försöka streama under, inte varje dag, men så mycket som möjligt som team of the season. För nästa vecka är jag ledig. Jag har ingenting nästa vecka, så jag kommer streama varje dag denna veckan som kommer nu. Och yes, så stay tuned. Och videos och allt skit, så att det kommer vara väldigt nice. Yay! Kan vi få walkouts här? Ah, ingen walkout i den här heller. Det här är rip, boys. Spanien. Strike. 20% my ass. Det är bullshit, Ulrik. Walkout! Team of the season! Snälla team of the season! Snälla team of the season! Team of the season! Let's go! Vem är det här? Två team of the seasons i alla fall! Pukki, Nurmela, jag packar Nurmela. Nurmela, I see you. Let's go. Och Özil i samma pack, holy shit. Damn, let's go. Två team of the seasons. Let's go. Fan vad fint. Tå jag. Kom igen, back to back. Ingen back to back, okej.
Ah, jag blir så fucking hype när jag ser Timothy Sissons. Alltså såhär, walkout, man blir så här. Ah, shit. Men jag så. Ända till den här tvåan. Walkout, snälla Team of the Season igen. Back, kom igen. Team of the Season igen! Tre styckna! Portugal, vem är det här? Åh, jag tänkte Ronaldo. Ronaldo tar sig Team of the Week. Ey, most consistent. Ey, det här är nice. Let's go. Fan vad fint. Let's. Ey, det här är. Let's go. Team of the Season, 89 rated. Moutinho. Så ja. Och Buffon! Holy shit! Oh my, det är Ulrik som håller på att styra när han säljer och sånt, som ni vet. Oh my god. Tre styckna boys. Tre styckna. Tre timmar av den sista så här boys. Okej, vi måste, oh, det här är fint, let's go. Nu börjar de komma, vi har inga FIFA boys kvar, men det var det. Tre timmar av den sista i den här Lightning Rumsen boys. Vi har tre styckna, okej. Det är bra. Vi packar alltså Buffon och en Moutinho samma pack. Vi packar en Özil och en Pukki samma pack. Så packar vi Bowen också. Det ser vilka vi packar det här. Så, ej, det 24, hur mycket var det? 24 000 points? Vi ser, det är inte värt. Vi packade Özil och vi fick i alla fall walkouts också. Så det är ändå ganska bra, nice. Eller? Tre timmar av det sista packade hittills, boys. Och jag är glad över det, alltså. Vi är nöjd med den typ. Hittills i alla fall, okej. Okay? Så uppkommer du ny. Okej, så uppkommer du ny. Okej, här har vi Odegaards kort i alla fall. Och det här ser riktigt nice ut. Jag kommer göra den för att varför inte? Det är 85 rater plus att det är Odegaard liksom. Har han skills? Oh, han har 5-star skills. Damn. Okej, det här är ett riktigt fint. Okej, nice. Ja, vi tar denna. Jag gör den ungefär för typ 20k. Ganska billigt. Vet inte om jag rekommenderar honom. Men om ni har lite extra packs. Extra coins. Om ni har lite extra coins så är det ganska värt. Det här laget jag lämnar in. 20k kostar ungefär. Så vi lämnar in den. Så får vi Odegaard. Let's go. Okej, boys. Vi får Odegaard 85. Här är honom. Visar mig åkat. Kolla så fint. Det är riktigt fint med det blått alltså. Norge. Höger mitt. My man. Odegaard. I Sveriges kids också. Så det är extra special. Bro, vad är det du fiskar? Edin. Bro. Vad fan? Vad är det här för pack? Shit. Walkout, oh my god. Team of the season! Oh my god. England. Vänta, målvakten med det här. Oh shit, det här är mitt. What? Holy shit. Vi packar. Jag tänkte jag spelar in bara för säkerhet. Skulle jag precis avslutat min stream. Men jag tänkte jag öppnar de här skitpacksen ifall jag packar någonting. Och vi fick en Team of the Season. Fan vad nice, let's go. Wow, let's go. Kolla, två Team of the Season i packet. Tvek. Fan vad nice. Hur går han för? 30k. Okay. Ey, vi tar det, det är nice. Fyra Team of the Season har jag packat hittills, let's go. Spela in igen för säkerhets skull. Nej, ingen vaka till den här. Nej. Walkout igen. Team of the season igen. Nederländerna, vänsterytter. Oh my god. Vi får en till. Vad är det här? Fem Team of the Seasons, boys! Let's go! What? Jag sitter och tittar på Barans stream. Och jag packar en till Team of the Season. Holy shit! Kolla, en till. Två stycken Team of the Season samma pack, vilket jag inte tror, men... Nej, ingen, okej. Okay. Oh shit, han går för 100k! Oh shit. Kom igen, EA. Oh, Fernandinho 87! Nice, what? Oh shit. Men går han för? 87 Fernandinho. Vi tar det här. Let's go. What? Båda De Jong. Okej.
Det får du säga bra. Tack så för att alla som varit inne i streamen. Tack så för all support. Tack så för alla all sjuk support idag. Glöm inte att stå på kanalen om du är ny. Olivito, tror du var min vän? Du såg inte på kanalen. Rappen den är brutal här. Jag brukar ju till staden. Fråga mig om priser. Sen du tror du kan trading, trading. Tänker bara på dig själv. Tänker inte på de andra. Tänk vart du kommer ifrån. En video i månaden. Långt innan han somnade. Oh shit, kolla hur lång han är. Videos utan tittare.